like this one. Geri çekeller. Geri çekeller. Kom igen nu då. Yng Solman. Stäng. Vad så fan? Skynda sig. Ja. Bra. Jo så. Så krapparna är öppna. Nu är det ölasugen innan den här firmafesten sen. Det andra ska komma i tanken. Men när var det? Somnar du med? Var det? Nej, det gör man ju inte. Han går ju. Säg inte det. Jag har flaskat i en hylla och sådär. Precis. Jo, det är.